Jose Villa Martinez, eller Marit. Han är Max Nunes som precis besegrade Patrick Wallet via domslut. Så Max, hur känns det att gå din första match för Sverige trots att du är svensk? Det känns helt underbart att äntligen få slåss i Sverige. Född och uppvuxen i Sverige, haft alla mina matcher utomlands, så det känns fantastiskt att äntligen slåss i Sverige, sitt hemland liksom. Du mötte då en ganska erfaren fransman, Patrick Wallet, som var väldigt tuff. Han lyckades ändå stå emot ganska många hårda slag. Var du förvånad över hur tuff han var? Ja, nej, inte. Han är en veteran. Han har varit inne där med de bästa i världen. Har all respekt för honom. Var inte chockad alls. Och du fick in ett mål, väldigt snygga sparkar. Det kändes som att du, jag tror det var slut på första ronden, så hittade du verkligen en vinkel. Var det som fick du fortsätta med då? Nej, jag brukar alltid sparkas. Sen sa mina coacher att vänster sparken. Det gick bra för den, så fortsatte jag bara. Och detta då andra gången du går tiden ut. Är det lugnt för dig eller lite besviken att du fick avslut? Nej, självklart besviken när jag går in för att avsluta. Jag planerar två samma där. Så att jag får jobba på. Men självklart är jag glad att jag vann. Och det är det jag kommer inte köra innan, det är det jag gjorde. Så att jag är glad. Och vilka lärdomar tar du med dig från denna matchen till nästa? Nej, det vet jag inte än. Jag måste hem och tänka på det. Men det, man lär sig alltid något. Så att det, nu är bara skämt att det är ljud. Jag får chilla med dieterna. Precis, skämt på att det är ljud. Så att det är väldigt bra. Okej, när tror du du är sugen på att tävla igen? Så fort som möjligt i januari. Eller vad? Så fort som möjligt att utbilda mig, inga skador. Nej, bara så fort som möjligt enkelt. Jag tror inte fansen har någonting emot att se dig så snart igen. Tack så mycket. Hjälp.